Och hej på dig och välkomna då än en gång. Vi har ju, som ni kanske har märkt, en liten publik här. Den kallas för studiopublik. Jag vet inte var den kommer ifrån och jag vet inte var den förvaras mellan inspelningarna här. Men precis som ni som tittar så är det väldigt trevliga och rara människor. Det är bara det att de är lite annorlunda, de som är i studion här. För de äter inte, dricker inte, telefonerar inte och pratar inte under programmet. Men det gör man ju när man tittar på tv. Åtminstone gör jag det. Och jag vet precis vad ni säger nu. Titta, han har ingen keps. Och det, ja, och det beror på att regeringen har sagt att vi alla måste offra någonting. Och jag har offrat kepsen. Och det här med att vi pratar när vi tittar på tv och äter och dricker, det här färgar ju av sig på oss när vi kommer utanför hemmet. På idrottsarenor och på teatrar. Folk har börjat att prata högt på teatrar för de tror att de sitter hemma. Så när huvudrollsinnehavaren kommer in då på scenen så kan man höra på sjätte bänk: titta vad tjock han har blivit. Och det är inte trevligt. Så jag vet precis vad ni kommer att säga nu när Lennart Bernadotte kommer in här. Titta, säger ni, vad han är lik Gustav den sjätte Adolf. Nu får vi se. Välkommen. Ja, välkommen. Ja, tack ska du höra. Jag fick ju nästan en lika lång applåd som du. Ja, utan studioman. Ja, visst, förstår du. Det är duktigt, va? Hur är det nu med det här med, jag påstår det här, att folk tycker att du är lik din Farbror Gusti? Ja. Ja, det stämmer nog ganska bra det. Jag tycker nog själv att jag är mer lik Farbror Gusti egentligen än vad jag är lik min egen pappa. Han var mycket magrare och mycket rynkigare alltså än vad Gusti någonsin blev. Gusti var mera fyllig och kraftig än vad pappa var. När vi börjar det här programmet så ska vi ta och berätta ordentligt vem du är. Vi ska visa en bild här. Nu kommer den. Då ska vi berätta så här att du är alltså prins, före detta prins Gustav Lennart, Nikolaus Paul, arvfurste och allt möjligt, hertig av Småland, greve av Visborg. Det är du det. Ja, ja, det är jag. Och det. Din pappa var prins Wilhelm. Just det, han var alltså yngre bror till kung Gustav den sjätte Adolf. Just det. Och din mamma, hon kom från Ryssland och hette Maria. Maria Pavlovna. Just. Hon var kusin till siste tsaren. Ja. Och farfar, det var ingen mindre än Gustav den femte. Just. Som de flesta känner till. Och farmor, det var då drottning Victoria av Sverige som kom från Tyskland. Hon kom från Baden, ja, just det. Mm. Det var på den vägen som vi överhuvudtaget kom till Mainau. Just det. Och farmors mor, det var en dame i, som hette storhertiginnan Louisa av Baden. Kallas urgrossmamma. Just det, ja. Ska vi komma till sen. Och så pappas bror, för säkerhets skull här, så det inte råder någon tvivel om någonting här. Det är då alltså Gustav den sjätte Adolf. Det är rätt. Nu vet vi precis det hela. Ja. Jaha. Jo, det här med, innan vi, det här med greve av Visborg. Visborg. Var ligger Visborg? Ja, nu trodde du förstås att jag inte visste det, va? Han trodde han skulle sätta det i öra, men det gick inte, va? Nej, du Hagge, det gick inte. Visborg ligger i Visby, kan man säga. Det är en del av Visby. Och jag förmodar att de valde just Visborg. Det var nämligen alltså prins Oscar som fick den titeln. Och han var ju hertig av Gotland. Så det var väl därför de valde just det namnet, skulle jag tro. Ja, men nu har jag forskat vidare. Visby, det är en ruin. Ja, det är en ruin, men det är inte jag. Så du är greva med en ruin. Och så är du halvryss. Ja, ja, just det. Ja, jag är greva av Luxemburg, så jag är ju en operett figur, du vet, lite sådär alltså. Ja, just det. Men du är halvryss, det tänker man kanske inte så mycket på, men känner du känner det inte så? Nej, inte numera, inte, men jag tror att jag en gång i världen var ganska pigg på att fara till Ryssland och se hur du såg ut där. Mm. Men det var väl inte så lämpligt under Stalins tid att vara släkt med Ramanoffarna, inte. Så jag har väntat med det lite grann. Det här äktenskapet som din
far och mor ingick. Det var på nåd. Det var inte så att de blev kära i varandra och träffades någonstans, utan det var på nådig befallning. Av... Det var politiskt äktenskap i allra högsta grad. Ja. Det ansågs väl lyckligt då alltså att en svensk prins skulle gifta sig med en prinsessa ur den gamla arvfiendens land, alltså Ryssland. Mm. Och bröllopet hölls i Kreml? Nej, det hölls i Petersburg alltså, i Tsarskoje Selo. Jaha, utanför Petersburg. I gamla huvudstaden. Ja, nej, gamla Petersburg alltså. Inte i Moskva. Och där det var en fantastisk uppställning, detta bröllop. Var inte det en av de stora sista festerna som tsarfamiljen... Jo, det kan man säga. Det kan man säga. Jag var ju med sen några år senare. Jag var ju inte med på bröllopet inte då. Mm. Det var inte modernt på den tiden att barna var det alltså. Utan jag kom lite senare alltså då. Och då var jag med... Ja, du vet du väl förresten. Jag var med på det här 200-årsjubileet utav Ramanovska familjens tronbestigning. Men då var du bara 4-5 år. Då var jag 4 år, ja just det. Har du något minne av... Jag tänker att jag har det, förstår du. Det är som ögonblicksbilder. Det är precis som om jag hade fotograferat in det i hjärnan på mig. Mm. Jag minns till exempel att jag lekte med tsarbarnen alltså, med de fyra flickorna och Tsarevich. Han fick ju vara hemskt försiktig. Han satt på en kudde hela tiden, för han led ju utav blödarsjuka. Mm. Men jag minns att vi lekte med varandra och hade väldigt roligt egentligen. Och så minns jag en utav processionerna. Jag kanske skulle tala om det, att jag skulle faktiskt kunna, jag skulle nästan kunna lova att jag skulle kunna hitta tillbaks i Kreml fortfarande till det ställe jag bodde på. Och därifrån kunde man se processionerna också. Och jag minns särskilt den här enorma sjöman alltså, som bar den lille Tsarevich, för han, de vågade inte låta honom gå själv. Du kanske har bott i Brezhnevs sängkammare, vem vet? Vem vet? Ja. Jag har ingen aning om hur de har delat upp det. Ja, han kanske byter varje natt, man vet aldrig. Nej. Din mor... trivdes ju inte särskilt bra, vad jag förstår, i Stockholm. Varken med äktenskap eller med Stockholm eller Sverige. Nej, det tror jag inte hon gjorde faktiskt. Det var ju väldigt stelt vid det svenska hovet på den tiden. Och min goda farmor, hon gav ju ut ett dekret att eftersom nu Marie kom ifrån Ryssland och ur tsarfamiljen, så skulle hon tituleras i kejserliga höghet. Mm. Och pappa var ju bara kunglig höghet. Det kan ju inte vara så lustigt, va? Det kan ju inte vara så lustigt för karln att stå ett pinnhål lägre ner, så det var nog inte så klokt. Och jag tror att den stackars Marie hade det gruvligt tråkigt och instängt i Stockholm. Är det sant det här att hon åkte på silverfat ut för trapporna i slottet? På... Ja! Det är sant. Det är faktiskt sant. Jag minns att hon gjorde det på Åkhäll. Hon gjorde ju lite av världsskandal, din mor, faktiskt. När du var 4 år så hoppade hon av från det här i Berlin. Ja, det gjorde hon. De skulle ner till invigningen av det här Völkerschlachtdenkmal i Leipzig. Ja. Och då hade hon gjort upp alltså med sin bror. Han kom henne till mötes ifrån Paris, och då hoppade hon av praktiskt taget utan någon annat än hennes allra närmaste väninna visste någonting om det. Men din far måste väl ha vetat det? Nej, han visste inte om det heller. Hon var rädd för att de skulle hindra henne från att åka med då. Så att han visste faktiskt ingenting. Det här måste ju ha skakat alla Europas kungahus här. Ja, kära du, vi har väl varit med om att skaka om kungahusen lite var här. Så, så att jag tycker det verkar som det låg i familjen en smula det här, va? Nu tänkte jag att vi skulle ta livet av en gammal myt. Myten om att lyckan av att vara en liten prins på det stora slottet och leva fritt och omgiven av mycket pengar och frihet och allt sånt där. Det är precis vad du inte gjorde. Nej, det var precis motsatsen det. Därför att så mycket frihet fanns det ju inte. Och det var ju min farmor som tog hand om mig. Hon var... Det var drottning Victoria. Det var drottning Victoria. Som kallades? Kallades Amama. Varför det? Ja, därför det fanns en farmor till början med alltså, gamla drottning Sofia, så att det fick ju inte finnas två, utan för att hålla dem isär så kallades hon för Amama. Mm.
Och det blev din mamma i stort sett? Det blev i stort sett min mamma, och det var ju det stora problemet, förstår du, att det fattades en generation där som skulle uppfostra mig. Mm. Pappa gick ju ut på beredskap då när kriget bröt ut då 1914. Mm. Mm. Och jag var ensam. Familjen var upplöst alltså. Mm. Och det var det stora svårigheten var just det alltså, att det var en farmor som skulle uppfostra en sonson. Och detta var en mycket världsfrämmande person, antagligen. Ja, det kan man lugnt säga att hon var. Hon hade ju oerhörda ideal. Hon var ju djupt kristen alltså. Hon var djupt kristen, hon trodde på en personlig gud. Mm. Och hon trodde på pliktuppfyllelsen framför allt. Mm. Och hon var ju oerhört noga i valet utav umgänge också för mig. Och jag minns ju en gång när en utav mina informatorer tog ut mig på en scoutträff över en söndag på Lidingön. Mm. Det är så typiskt, jag ska berätta det här alltså. Då blev han uppkallad till drottning Victoria ett par dagar senare. Och hon i hela sin höghet och stränghet sa åt honom: hur kan kandidaten låta Lennart umgås med barn vars föräldrar jag inte känner? Det är du. Det var tufft. Ja. Det var tidigare. Så gick det till alltså. Jag fick handplockade då vänner alltså, ja, som inte jag fick välja själv, utan de valdes åt mig utifrån. Mm. Men det var ju en festlig gumma i många avseenden. Hon körde bil, satt i baksätet med egen gaspedal, eller hur var det? Nej. Inte riktigt. Det hade varit för svårt. Nej, men hon hade inbyggt en knapp, en panel med knappar alltså. Och chauffören hade då en ljustablå där framme, så hon kunde då påverka chaufförens sätt. Och det, där stod det då att kör fortare, kör långsammare, kör om, och vänta och stanna alltså. Så att hon skulle sitta där bakom i baksätet alltså och tala om för chauffören hur han skulle köra. Vilket naturligtvis inte fungerade. Det kan ju inte fungera. Nej, det går inte. Men, och satt ju en lakej i framsätet och blåste trumpet. Ja, det gjorde det. Det stämmer precis det. Det hade hon tagit ifrån Berlin. Det var kejsarens signal. Det var F-dur alltså. När blåste de? Ta-ti-ta-ta, var det. Och var det? Ja, det blåste de istället för tuta helt enkelt. Man köra om då så. Ja, just det. Jag tänkte vi skulle hinna med visa några bilder här från tittarna. Det här är en ganska fantastisk bild. Det är din mamma och pappa på bröllopet i Ryssland. Ja, just det. Denna fantastiska, var det hermelinmantel? Ja, det är utstyrseln alltså ifrån Katarina den storas tid. Mm. Alltså till och med lockarna som hon hade var föreskrivna. De skulle hänga på ett alldeles visst sätt. Alla storförstinnor hade den utstyrseln och hade en krona som de bar. Mm. Sen ska vi försöka visa en till också som är så... säger rätt mycket faktiskt. Det är alltså du, prins Lennart, och din mamma. Nej, det är min farmor. Din farmor, förlåt. Din farmor taget på, är det Soliden? På Soliden, ja, just det. Och den här säger ju väldigt mycket om hur man levde, ja. Hur hon hade det. Min farmor var nog en stor klocksamlare. Mm. Hon hade klockor på alla byråer och hängde på alla väggar. Och söndag förmiddagarna använde hon till att dra upp alla dessa klockor, för att de gick ju inte med batteri på den tiden, utan de skulle dras upp, och det var väl halva nöjet med det. Mm. Jag tänkte lite återvända igen till din barndom här. Dina lekkamrater, det var ju bland annat dina kusiner som heter Sigvard och Bertil och Edmund och... Ingrid och Karl Johan. Ja. Och Bertil och Ingrid, det har du tycktes du komma bra överens med. Ja, Sigvard och Ingrid och Bertil kom jag nog bäst överens med. Men jag hade väldigt svårt med Gustav Adolf. Ja. Alltså den äldsta som kallades för Emmun. Emmun kallar vi honom. För det fanns ju så många Gustav Adolf i familjen. Ja. Han hette ju Edmund också. Han var lite besvärlig. Han var lite besvärlig. Men vi kom för det mesta väldigt bra överens allihopa. Och vi hade ju hemskt roligt ihop naturligtvis. Mm. Vi var ju ganska så jämnåriga. Var någonstans mitt i ungefär. Mm. Och det gick rätt bra. Men jag hade naturligtvis en nackdel. Jag var ensam barn, va? Jag var ensam barn och jag blev
ohyggligt bortskämd utav min farmor på ett sätt, va? På ett sätt att hon gav mig massor med leksaker och allt praktiskt taget vad man kunde önska sig. Annars var hon kolossalt sträng. Mm. Så det var väldigt svårt att hitta vägen mellan denna otroliga godhet som hon hade. För hon var en god människa och ingen elak människa. Mm. Att hitta just vägen mellan denna godhet och denna stränghet och veta precis vad som passade sig och vad som inte gick. Men till slut kom du i alla fall i Samskola. Ja, det gjorde jag. Och den låg inte på slottet utan nej, på Östermalm någonstans. Den låg vid Nybrogatan, ja just det. Och dit gick du i sällskap med vakt? Först, ja, till början med så följde de med dit. Men sen, det dröjde bara en månad eller så, så gick jag ensam. Mm. Och då låg min gamla barnsköterska hemma på knä och uppsände brinnande böner att jag inte skulle bli överkörd, och det blev jag inte heller. Men hade man inte där i skolan väntat sig då att det skulle komma en liten ängel från slottet? Det var just vad man hade väntat sig det. Ja, det stämmer precis det. Alla tanterna hade väntat sig att det skulle komma en liten prins som var så duktig och så kolossalt eluppfostrad. Och han skulle vara så väldigt flitig och kunna allting och uppföra sig perfekt. Och det var precis tvärtom. Men det är kanske, ungdomar nu fattar väl inte riktigt det här, men om du hade velat gå och köpa en femöres kol, hade det varit möjligt? Nej, inte i början inte. Det var förbjudet. Jag fick inte gå in i någon affär. Absolut inte, nej. Och jag fick knappast pengar en gång till spårvagn. Så att jag fick gå för det mesta även när det var dåligt väder. Det ansågs inte passande för en liten prins att åka spårvagn, nej. Men måste väl vara passande att ha lite pengar i alla fall? Nej, det var inte passande heller. Pengar var ett nödvändigt ont alltså. Och sen senare då, när man då skulle ha ett yrke, så fick man inte ha något yrke där man skulle då ta pengar utav andra människor. Det var inte fint. Jag har till och med i någon gammal tidningsklipp läst att du har beklagat en gång över att när du gick i den där Samskolan så fick du till exempel inte besöka skolans toalett. Nej, det fick jag inte. Det gjorde jag naturligtvis, för jag kunde inte hålla mig från klockan 7 på morgonen till klockan 12. Det gick ju bara inte. Men hur hade man... Det finns ju måtta för små prinsar också, va? Om det inte finns måtta så finns det ju potta. Potta, ja. Det fanns inte. Det var precis vad jag sa till min sköterska. Jag sa, då får du väl komma med till skolan med en potta då och stå och hjälpa mig, va? Ja, men lilla prinsen, det är ju så snuskigt där och så otäckt så det går, jag säger. Men hur hade nu drottningen då, mamma här, tänkt att du skulle klara av det här? Jag menar, måste ju kissa, det måste ju alla. Ja, visst. Ja, det hade de inte tänkt på. Nej. Var inte det brukligt? Det var inte brukligt i den tiden. Nej, det skulle inte behövas. Så att det var ju en stor uppståndelse om det där. Om någon som hade påstått att sett mig och gå ner på den så kallade bekvämlighetsinrättningen på Norrmalmstorg alltså. Och jag hade aldrig varit där, det var lögn. Utan adjutant? Ja, visst. Det var ingen tant med en gång. Så att jag var aldrig där. Det dröjde många år innan dess. Men jag vet vilken uppståndelse det var hemma om detta alltså. Mm. Vill du se hur det såg ut när du var 13-14 år och stod på NK i Stockholm och demonstrerade Mekano? Ja, gärna. Det minns jag mycket väl. Har du minst det? Ja, det kommer jag ihåg. Jag var mycket intresserad av att bygga Mekano och hade en informator då som också var intresserad. Ja. Och då var SF där. Ja, just det. Kommer du ihåg verkligen? Ja, det minns jag mycket väl. Då var SF där och tog för... vad hette det på den tiden? SF-journalen hette det, ja. Och korta byxor gick jag vet inte hur länge. Mm. För mamma ansåg att jag skulle vara en liten gosse. Så att till och med när jag gick fram alltså så... Ja. Jag vet inte om någon tänkte på det, men du går likadant idag som du gjorde på den tiden. Som en gammal gås. Ja, just det. Ja. Och här går tåget. Ja. Hur känns det att se sig själv sådär? Det är väldigt skojigt på något vis. Är jag mig lik, tycker ni fortfarande, va? Ja. Inte dugg, va? Jag tycker det här är så vansinnigt trevligt därför att du är så bra berättare. Och nu ska jag försöka lura dig till någonting som jag inte lyckades få prins Bertil att göra och inte Carl Johan. Nämligen att avslöja hur det är att vara
kunglig person och bli utsatt för alla konstiga komiska kommunalgubbar och andra som har stått och tränat på Ers kunglig höghet i 3 månader och sen säger Sju höghet. Jo, just det. Det förekommer. Jo, det förekommer. Och ja, det var väl inte värre det. Man fick ju försöka hjälpa dem att inte vara så förfärligt generad och sådär. Som jag försöker hjälpa dem nu. Så att de ska klara det bra nu. Du är väl hemskt tacksam, förstår jag. Ja. Jo, det var ganska svårt ibland. Men man fick dem ju, för det mesta fick man ju skrattarna också på sin sida. Mm. Jag tog det ju väldigt lugnt. Mm. Men vad som störde mig enormt, det var att ingen fick dua mig. Nej. Det tyckte jag inte om. Mina kamrater fick inte dua mig. Utan de skulle alltid säga prinsen och prinsen. Och har prinsen gjort det och ska prinsen göra det. Och vad prinsen ser ut och ska prinsen gå hem och är prinsen ledsen. Och det var inte skojigt. Hur var det fiskargubben i Bodensjön sa till din farmors mor? Till min farmors mor när hon steg i roddbåten till honom. Ja. Så sa hon, det är inte till att vara fet. Nej. Och det är den där fina omskrivningen som fanns på svenska på den tiden. Nu säger ju alla du till varandra. Mm. Men då sa man, det är det med till att vara ute och gå. Mm. Hur var det med enkeltjejsar innan i Dalarna? Ja, det var en gammal fin historia. Har jag drömt det eller? Nej, det har du väl inte drömt om. Det var väl en historia som gick ganska länge. Den har säkert några av de äldre tittarna hört. Det var någon regementschef som skulle ta emot henne. Hon var ju enkehertigen av Dalarna och hon skulle väl inspektera något regement upp i Dalarna, och då var det någon av officerarna som sa till regementschefen att kom nu ihåg att du får inte säga enkehertkejsarinna. Och det där sa han minst 10 gånger om dagen till den stackars regementschefen alltså. Så att när han skulle då lämna av så sa han då enke tjej. Jävla något. Ja. Men det där, Hagge, det påminner väl också lite grann om historien om HMO2. Du vet väl, vet ni vem HMO2 var? Hans majestät Oscar II. Han var ju så ofta här nere på västkusten. Och han blev ju mottagen också på någon brygga någonstans. Det var då kommunalfullmäktiges ordförande och så var det då hela allihopa medlemmarna då i kommunalfullmäktige. Och då steg kungen i land och ordförande då presenterade då det kommunalfullmäktigen Svensson, hans majestät Oscar II, kommunalfullmäktigen Andersson, hans majestät konung Oscar II, kommunalfullmäktigen Pettersson, hans majestät konung Oscar II. Och då sa gamle kungen, sa då, hörru, tål du en sån som vet vem jag är nu? Ja. Det är inte bara antagligen allmänheten som gör bort sig, det är även kungliga personer kan väl göra bort sig. Om de kan. Eller hur? Om de kan, ja, det tror jag. Även om man inte direkt tappar byxorna eller sådär i offentliga. Ja, men det gör man ju i vissa offentliga sammanhang. Varje gång jag berättar den historien. Finns det inom det också? Ja, det är får jag göra det, va? Ja, bara den inte är för snuskig. Nej, den är inte snuskig alls. Det är egentligen det enda som är tråkigt med den, va? Nej, det är faktiskt en... Den är både allvarlig och lustig. Det var så att allas vår praktfullaste storonkel, alltså Eugen, hade dött. Det var familjens... Jag kan säga att det var en av våra sammanhållande krafter var farbror Sjön. Han kom alltid till om det var problem som skulle lösa. Han förstod ungdomarna och vi var väldigt, väldigt goda vänner med honom allihopa. Så att det kändes hårt när han gick bort. Och han stod då på någon slags lideparad i sin kista då nere i galleriet. Och familjen samlades då där nere och... Jag tror det var ärkebiskop Aiden som skulle läsa ut, som det hette då, alltså kistan då, den skulle bäras ut och köras till söder till Skogskyrkogården. Och vi stod där då oerhört andäktiga och förfärligt ledsna och gripna. Och plötsligt så ser jag, stod ganska långt bak, plötsligt så ser jag hur Sibylla lutar sig
emot prinsessan Margareta, tror jag det var. Margareta av Danmark alltså, Axels fru. Axel. Och hoppar på det här viset. Att vi tänkte alla att nu har hon blivit hysterisk. Därför att hon hade ju också mist sin man strax innan alltså. Och vi visste inte riktigt vad det var. Så såg vi Flemming av Danmark böjde sig ner och tog upp någonting och stoppade innanför rocken, uniformsrocken. Och Aiden tittade lite förvånat. Och så hör vi Farbror Karl som stod i främsta ledet bredvid Ingeborg. Så sa han: Ingeborg, man trampar inte på begravning. Vet ni vad som hade hänt? Ingeborg hade tappat byxorna. Ingeborg hade faktiskt tappat byxorna, förstås. Och stod och trampade alltså, va, för att bli av med dem där. Och sparkade dem bakåt så Flemming fick ta på dem och stoppa in dem. Ja. Man kan väl säga om en sån situation att Gud är ibland en utomordentlig regissör och är mycket god vid såna tillfällen, för han ordnar ofta till att det på såna där, vid såna där tillfällen alltså händer någonting så att det inte är så fullt så sorgligt som det borde vara kanske. Nej. Nu ska jag hoppa lite så ska jag citera någonting du har skrivit. 1925. Jag vaknade på Stenhammar en vacker sommarmorgon och var kär. Ja. Hon heter Karin Nisvant, står ja. Där under. Hur kan man vakna sådär då plötsligt? Ja, det, jag förstår att du undrar, för du har naturligtvis aldrig varit kär. Nej, hur kommer det här? Vakna visste du inte om det på kvällen då, utan det kom... Ja, det är väl mera en litterär formulering så där lite grann. Men jag visste väl kanske inte heller så där alldeles riktigt, inte visste jag direkt vad kärlek var så där, va, men det kändes hemskt konstigt och det stämmer nog i alla fall till hälften nästan att jag blev lite överraskad över det här. Mm. Att plötsligt började jag på att längta efter en människa så där, det var nog alldeles nytt för mig. Ja, och sen går det 2 år så skriver du: jag kysste min första flicka. Och det var samma Karin, det var en väldig tid det tog. Ja, det var det. Jag var vansinnigt blyg. Du skulle naturligtvis ha kysst henne första dagen. Ja. Men du vet... En lång ansatsbana. Ja, det var det. Du vet, jag hade såna hämningar helt enkelt. Mm, du visste inte hur man gjorde. Nej. Jag visste ungefär hur man gjorde när man kysste kanske, va? Men inte... Jag trodde inte att man gjorde flicka med barn i alla fall när man kysste henne. Så mycket visste jag, va? Och det var ju tur det, va? Men det där med att kyssa en flicka, det ansågs naturligtvis mycket opassande. Mm. Så jag tyckte det var bäst att vänta med det där alltså. Det... 2 år. 2 år, ja, just det. Det är sanning, Hagge. Mm, jo. Jag lovar. Sen gick det 2 år till och då bestämde du det för ni er för att gifta er. Och det var första gången sedan Erik den 14 som en arvfurst gifte sig med en ofrälst. Så det blev en fruktansvärd skandal. Ja, det får man säga. Det var inte riktigt första gången, för att farbror Oskar var ju den första egentligen. Kung Gustavs bror. Ja, då förstörde du min statistik här. Ja, det gjorde jag väl, men... det köpte han, vi. Ja, men du vet, han förblev ju prins Bernadotte alltså. Ja, men se där. Du han, har... Ja, du har i varje fall 50-50. Ja. Han förblev prins Bernadotte. Mm. Men jag blev ju helt alltså avstängd ifrån allt vad... tronföljd och alla titlar och allting hette. Och då var nu dog ju din avmamma. Strax innan, ja. Ja, så hon fick ju, alltså inte... Hon behövde inte uppleva det, vilket var väldigt skönt, tror jag, både för henne och för mig. Så du fick knalla upp till Gustav den 5:e? Ja, det jag behövde inte knalla. Som broderade då, eller? Ja, jag behövde inte knalla, må du tro, för då ordnades nog att jag kom dit illare än kvickt. Och jag har hört att när han var arg, då broderade han. Ja, när han inte ville se dem han talade med i ögonen, så broderade han alltså. Mm. Just det. Och när du kom, då broderade han? Då broderade han, ja, just det. Och gjorde mig förebråelse förstås. Mm. Och sa att det var inte så bra alls. Och jag undrade varför det inte var bra. Jo, han ansåg att familjen Nisvant, det var uttrycktes mycket fult, måste jag säga, både utav honom och utav farbror Gusti, saknade medborgerligt anseende. Oj, ja. Aha. Och det där var ju lite smärtsamt. Men det skulle han aldrig ha sagt. Det var mycket oklokt av honom.
Han blev lite tyst ovanpå det där och på bordet där, på rökbordet, låg det en bok och jag tänkte jag tittar väl i den där och det var en matrikel över Hans Majestät Konungens jaktklubb. Och jag bläddrade i den där lite grann och på sista sidan så stod revisionsberättelsen för jaktklubben. Mm. Underskriven utav innehavaren utav Sveriges allmänna revisionsbyrå, Sven Nisfant, min blivande svärfar. Det är så kallad bräcka. Och sen blev det mycket tyst ifrån det hållet alltså. Mm. Du blev ju lite stillbildande inom familjen, för sen hoppar ju alla kusinerna här, Bertil och Sigvard och Karl Johan. Nu får du hålla reda på dem lite grann. Ja, i alla fall Karl Johan och Sigvard. Ja, just det. Sigvard och Karl Johan. Karl Johan och sen Karl också alltså, hoppade av så småningom. Men vad berodde du detta? Fanns det inga vackra prinsessor ute i Europa vid den tiden, eller? Nej, det var nog ont om dem, hörru. Det var nog ganska ont om dem. Gjordes det några försök att hitta några över? Ja då, det gjorde de visst det. Men nu ska vi vara snälla och inte skämma ut dem på något sätt alltså. Visst, fick du några förslag? Ja då. Inte jag kanske så mycket som de som skulle mottaga förslagen. Det var väl egentligen då kungen först och främst, alltså min pappa. Men om jag får säga som sanningen är, att det var nog bra att det inte blev av, tror jag. Och som sagt, jag vill vara diskret här och inte nämna några namn. Jag tycker inte att det vore riktigt. Du gifte dig i alla fall 1932 i London. Det blev över en natt. Herr Bernadotte? Ja, det tog inte en natt, men du trodde. Det tog precis 5 minuter. Det tog precis 5 minuter. Du tror att jag blev av med det där på bröllopsnatten kanske, va? Nej då. Ja, vi ska visa nu precis. Nej, det hände lite tidigare, förstår du. Det hände lite tidigare. Vi ska visa brudparet här. Ja, just det. Nytaget då. Ja, det var utanför Register's Office. Ja. Och det tog som sagt ungefär 5 minuter. Det var bara att läsa upp ett formulär och så sa hon ja och jag sa ja. Och så kom det fram en tjänsteman från svenska legationen med passen, nya passet. Och så var det färdigt. Var det slut på prins Lennart? Nej, det var det ju inte, för det var ju faktiskt början på ett, på prins Lennart. Men det var ett nytt liv som började för Lennart Bernadotte och började på Majna. Och nu ska vi prata lite om Majna. Och vi ska visa, vi har varit och smygfilmat på Mainau där nere. Men vi ska väl innan vi visar den lilla filmen bara säga till tv-tittarna, var ligger Mainau? Mainau är en ö och ligger i Bodensjön. Bodensjön ligger i hjärtat av Europa kan man säga. Och både Tyskland och Schweiz och Österrike har en del i stränderna. Rhen flyter igenom Bodensjön, den kommer in i sydvästra hörnet utav Bodensjön, kommer alltså uppifrån Gotthardmassivet och rinner ut vid Konstanz strax innan Mainau. Ja. Och där har du tillbringat många år det nu blir? 50 år. Jag hade fyra... Undantag kriget då du var... Ja, då var jag i Sverige. Jag har arbetat i 50 år på Mainau och för Mainau och med Mainau. Ja. Majna är idag en stiftelse som besöks varje år av 2 miljoner människor, varav ungefär 10 000 är svenskar. Och ni som nu har varit där kommer kanske att känna igen er. För nu ska vi visa den här filmen och så ska vi be dig berätta vad vi ser. Det ska jag gärna göra. Jag hoppas att jag känner igen mig om ni inte har krånglat till det för mycket. Nej, jag hoppas inte. Ja, det vet man aldrig om du har varit med. Nej, jag var inte med. Ja, här ligger ön nu alltså. Här ligger ön nu, det går en bro över ifrån fastlandet som ni ser. Man ser en del av besökarna som kommer där. Ön tillhörde från 1271 ända till 1806. Tillhörde ön Tyska orden. Och när Tyska orden kom till Mainau, då vet vi att det fanns en borg redan på ön som låg där slottet nu ligger. Det fanns ingen parkanläggning då, utan det var bara vanliga ängar. Och det här långa renskapet som Tyska orden utförde här på Mainau, alltså det avbröts
egentligen under 30-åriga kriget. Och sen, det var svenskarna som förstörde ganska mycket här. De intog Mainau i februari 1647 faktiskt. Och förstörde ganska mycket. Och sen byggdes det här slottet utav tyska orden från 1239 till 1200. Från 1739 till 46 alltså. Och kyrkan byggde de först. Och här är ett valv genom vilket man går för att komma in på själva borggården. Kyrkan har vi just restaurerat. Den blev färdig för ett par år sedan. Den här brunnen fick jag till skänks när jag fyllde 70 år. Med framförallt den här skulpturen. Alltså vi tycker att det är mycket viktigt att ha vatten i parken. Och den här italienska vattentrappan, den gjordes nu till mitt 50-årsjubileum på Mainau. Mm. Och dina blommor som du har fotograferat ska ju förresten ställas ut på Norrviken i sommar. Mm. Ja, de ska ställas ut i juni. Här har ni bananer. Mm. Bananplantor, det är sådana här saker som naturligtvis inte får stå ute på vintern utan de får tas in då. Eller också bygger vi hus över dem. Vi har två stora övervintringshus som vi bygger direkt över träden respektive plantorna där de står för att spara rötterna. De blir större och mår bättre av det naturligtvis. Men det är ganska besvärligt. Men det är en av Mainaus stora specialiteter det där alltså. Här håller vi på nu att förbereda vintern. Att få in växterna in i övervintringshusen. Vi har en stor trädgårdscentral som ligger på norra sidan av ön som förbereder allt vad blommor heter. För vi kan ju inte plantera bara grönt och vänta sig att besökarna ska vara nöjda med det. Mm. Utan de vill naturligtvis se blommor med samma. Det betyder alltså att trädgårdscentralen hela tiden måste förbereda så att allt som planteras ut, där har vi den. Allt som planteras ut i parken måste blomma. Det här är en del av vår orkidésamling som vi börjar säsongen med. Vi har en stor orkidéutställning i Palmhuset då. Mm. Och så har vi citrusfrukter, flera olika sorter. Både citroner och apelsiner. Vi har grapefrukt och bergamotter och lite roliga saker alltså. Ja, just det. Ja. Det är barna tycker det är roligt med åsnorna och så har vi några små ponnis också för att de ska ha någonting att titta på och så några kaniner. Det är ofta som folk frågar vilken årstid som egentligen är den vackraste hos oss. Jag tror nästan att våren tar priset men sen kommer nog hösten i alla fall. Just uppe i parken här alltså med dessa gamla träd som nu är ungefär 130 år gamla. Som Storhertig Fredrik den första, alltså min farmors far, planterade här. Han började här 1853 och byggde upp den här parken. Mm. Ja. Det var det ändå. Och så steg vi på båten då. Så steg vi på båten och försvann över Bålundsjöns böljor. Ja. Ja, det var bra. Där på Mainau och höll det ju i skinnet i 37 år och sen var det färdigt igen för rubriker över hela världen för då skulle du plötsligt gifta dig igen. Ja. Med en ung dam som hette Sonja Hauz. Som fanns i Hauzet. Ja, hon fanns i Hauzet. Ja. Det fanns hon, det stämmer så bra så. Ja då. Ja. Och nu har ni hunnit att få 5 barn tillsammans. Ja, det var väl duktigt. Är ni, och det betyder att du har sammanlagt 9. Jag har sammanlagt 9 barn, ja. Jag har 4 barn med min första fru och 5 barn. Är du ute efter något rekord eller? Nej, det tror jag inte. Kan visa här, vi visar ju så mycket bilder här. Här ska vi få lite massverkan här, det är alltså hela familjen. Ja, det är hela familjen nu. Det här är Björn. Ja. Det är Björn och det är Christian och det är Bettina. Och det här är vår ärta, det är Katarina. Och det här är lilla minstingen som kom i april, det är Diana. Ja, det var vad vi fick plats med på bilden. Ja, men nu är det så här så står du, att jag har blivit lite förtjust i din fru. Oj då. Och hon är med här i studion. Och vi har konspirerat lite och utan att fråga dig så har vi bestämt att hon ska... Vi brukar ju aldrig ha en tredje person i det här programmet. Hon har lovat att komma upp här och vara med.
de minuter vi har kvar. Jaha. Välkommen. Då får jag säga så här då. Nu blev det trångt här, men det var meningen. Ja, den Hagge, han vet vad han gör. Ska jag säga välkommen till ditt andra hemland. Ja, tack. Men du är inte svensk medborgare. Nej, jag är tyska. Ja. Men du är medlem av den svenska kyrkan. Ja, jag tycker att det är mycket unikt. Jag tror att det är mycket unikt. Ja. Att man är tysk medborgare och svensk medlem i svenska kyrkan. Aldrig bott i Sverige. Nej, jag har varit mycket i Sverige, men jag har aldrig bott här. Du har aldrig bott i Sverige, du har inte läst svenska? Nej, det har jag inte gjort. Men jag har talat mycket med Lennart och har lyssnat mycket till Lennart. Du talar som du hade varit infödd i Sörmland? Eller... I Sörmland? Jag tycker inte det känns någon brytning. Det är fantastiskt. Tycker ni inte det? Jo. Ja, det är fullständigt otroligt. Hur fastnar du för den här långa mannen? Det är en lång svensk. Ja, det är en lång historia också. Nej, vi ska väl inte ta hela. Men ni har så olika bakgrunder. Ja, det har vi nog. Jag är uppvuxen mer eller mindre på Mainau. Så ja, det är kanske inte så konstigt. Ja, han började att arbeta på Mainau när jag var 6 år gammal. Och 2 år senare började min mamma att arbeta där. Så jag var ju mest på Mainau som barn. Och jag är jämnårig med Lennarts yngsta dotter, Sia. Men jag vet också att du när Lennart växte upp, förstår du, i hans hem, det var det 12 rätter till middag ibland och sådär. Men jag vet att du under andra världskriget knappt hade mat. Ja, efter världskriget var det mycket svårt för oss. Och min pappa var ju i rysk fångenskap och min mamma fick arbeta för hela, och underhålla hela familjen. Så att det var inte så lätt och ibland var man hungrig. Men det klarade sig ändå. Så att du har lite andra erfarenheter av livet då, kan man säga, på olika håll. Nu är du nu faktiskt inte bara fembarnsmamma, utan du är också direktör på Maja. Ja. Jag är vd på Maja. Vd. Ja. Och sköter praktiskt taget hela rulliansen. Hur många anställda har ni? Vi har 450 anställda på sommaren och på vintern är det förstås mindre, därför att då är ön stängt. Och då har vi ungefär 200 medarbetare. Och förutom miljön så gör du mycket för, eller förutom Mainau så gör du mycket för miljövården i Västtyskland, vet jag. Du har ju blivit president. Ja, jag har blivit president för tyska trädgårdssällskapet. Det är fint det, va? För ett par veckor sedan. Ja, det är en stor uppgift och jag hoppas att jag kan göra nytta. Hur, det måste ju bara herrar som sitter i den styrelsen i övrigt, va? Nej, det är det inte. Det finns faktiskt en kvinna till. Jag hör det. Ja. Jag vet att du har synpunkter, eller jag tror åtminstone du har väldigt mycket synpunkter på barn och fostran. Du har ju själv små barn. Du har synpunkter på barndaghem kontra barn och fostran, jämställdhet och annat. Ja, det har jag, och jag tycker att man skulle väl försöka... Jag personligen tycker att man skulle försöka en ny typ av mamma och en ny typ av fru, kvinna, idag, som kan både ta hand om sina barn som det ska vara och ändå delta i arbetslivet. Jag tror säkerligen att det inte är så lätt, men man skulle kunna försöka. Och jag tror att det största faktum som finns, eller den som skulle kunna hjälpa mest... Mm. Det är våra män som jag tror är mycket viktigt att de deltar i barnuppfostran och att de hjälper oss även i hushållet. Och förutsättningen här i Sverige tycks ju vara bra. För att här finns det ju många som många män som är intresserade i hushållet också, tror jag. Så att... Eller är det fel? Jo, jag har ju... Du tittar bort, va? Nej, jag har arbetat med hushållet. Jo. Men nu är det lätt för dig att säga det, för du sitter då med barnjungfru eller antagligen och sådär. Du kan ha kontoret hemma i huset. Ja, det får jag ju höra mycket ofta. Att du har ju lätt att prata om det. Du har ju hjälp med hushållet, du har hjälp med barnen. Men... jag måste säga att jag har ändå inte så lätt att prata om det där, för att jag har ju själv lite
dåliga erfarenheter därför att min mamma var ju tvungen att arbeta och hjälpa med. Därför att det var en rena rama existenskamp som fanns då efter kriget. Och jag själv som barn tyckte att det var mycket svårt att missa henne hela sommaren på dagarna. Så att jag tycker att det hade varit skönt om jag hade haft mamman alltid hemma om jag kom hem från skolan. Så jag tror att det är många barn som tycker så. Och även våra barn tycker så. De är ibland riktigt olyckliga när mamma reser bort. Som och gråter lite. Men det är klart att de accepterar det, de måste ju. Så att jag har inte alls så lätt. Jag befinner mig egentligen i samma situation som många arbetande kvinnor. När du gifte dig med Lennart här så fick du ju en ny bekantskap till som kungliga människor. Du började få resa på kungliga bröllop och begravningar och såna här. Och massa konstiga människor i ordnar och krasarner. Och tycker du det var komiskt att se allt det här? Ja, den tanken dyker väl upp ibland. Men jag tyckte huvudsakligen att det var ytterst intressant. Därför att man får ju inte uppleva sånt så ofta. Numera. Fast genom tv kanske, men inte i naturen så att säga. Jag tyckte det var ytterst intressant. Får jag trots allt hoppa in här ett slag? Ja, mycket kort. Jag tycker att Sonja skulle berätta den där lilla historien om Bettina, om vad hon sa. Jag tycker den är så bedårande. Det säger så mycket. Ja, om du tänker på den... Bettina, det är en av barnen då. Alltså. Det är vår äldsta flicka. Ja, just det. Ja, det var... egentligen blev jag mycket ledsen när jag fick höra det. Därför att jag hade en eftermiddag tänkt mig att de två äldsta barnen, alltså Bettina och Björn. Bettina var kanske 3 år gammal då. De skulle gå med goda vänner och gå ut i skogen. Och jag skulle stanna hemma och arbeta. Och då sa Bettina, nej, jag vill gärna att du ska följa med ut i skogen. Ja, så här, det är inte så lätt. Jag måste titta i min almanacka om det finns plats för att gå med ut i skogen. Jag tror att jag måste arbeta på eftermiddagen. Ja, då började Bettina och gråta och så sa hon, men vi står väl också i din almanacka. Vi har ju en förtjusande flicka här i landet från dina trakter som heter drottning Silvia. Ja. Som har varit till stor glädje för Sverige. När träffade du henne första gången? Jag träffade henne första gången på Drottningholm en kväll före bröllopet. Jaså. Efter operan. Jaha. Och det var egentligen mycket bedårande därför att vi gick fram till henne och presenterade oss, Lennart och jag. Och då sa han, ja, jag har hört mycket talas om dig och läst i tidningarna. Ja, och det var intet mot vad du hade läst. Nej, det stämmer. Mm. Vad är det bästa med din man? Nej, vi kan hoppa över då om det är svårt. För jag tycker alltså ni är så fantastiska tillsammans. Det är så underbart att... Och se er tillsammans. Vad är det bästa med honom? Ja, det bästa är ju att vi... Ja, det bästa är faktiskt att vi älskar varandra. Mm, det förstår jag. Ja, det tycker jag. Åldersskillnad har aldrig varit något problem. I Sverige har vi väldigt ålderstänkande. Det står i tidningen, så står det då vad man heter och så står den åldern efter. Ja, det gör det i Tyskland det också. Det ja. Men det är inget problem. Nej. Tvärtom. Tack vare honom. Tack vare honom kom du ju till Göteborg och fick piggvar och som du har längtat efter. Ja, bland annat. Ja, du ser att vi har vissa saker här. Nu är ju Lennart här en gammal lutsångare, säger han. Ja. Ja, jag har sysslat mycket med lutsång, alltså just under krigstiden här i Sverige. Mm. Så gjorde jag ganska mycket. Jag var ju medlem av Visans vänner då och gick ofta dit. Ja. Jag tyckte det var en ovanligt trivsam vänkrets där. Ja. Nu kan man ju inte släppa lös en lutsångare här för att vi har ju bara en timme på oss. Men jag har tagit hit den här gitarren för jag vet Lennart att nu, om det finns någon visa med bara en vers. Ja.
Det trodde du, va? Ja, men det sa de på cirkus en gång här i Göteborg när Karl Gerhard frågade publiken, är det något särskilt ni vill höra? Och då var det en kolle som sa, ta ju visa mig bara en vers. Men det var nog ganska klokt, va? Ja, jag skulle kunna till exempel försöka, jag har nämligen lagt upp sången praktiskt taget helt och hållet. Mm. Därför att det, svenska visor kan man inte sjunga i Tyskland, det går inte. Är man skönsångare så att säga, då kan man ju sjunga på vilket språk som helst. Men sjunga visor, man måste ha fram text och musik. Men jag gjorde faktiskt för 50 år sedan en liten visa som jag kallar för Marsch på Mainau. Kom sol och lys på vår gråa fasad. Kom sönnan med värme och lust. Du sjösänd hit en näpen najad. Du jordgiv hit av din must. Kom siskor och finkar och gökar och trastar. Kom fjärilar, humlor och bin. Du sång så vandrar kvar, för en norr du hastar. Du druva, hej, spruta ditt vin. Om vi nu behåll nu gitarren så ska vi se om vi kan göra ett överfall till här. För att, hur var det? Du kan, jag vet att du kan en svensk vers. Flickan från Backafall. Ja, det har jag kunnat i alla fall. Du har kunnat. Ska vi, det är ganska länge sedan. Kan ni göra det tillsammans? Ja, det kan ni väl försöka, va? Jag tror att vi ska vara så pass musikaliska så att det möjligen går, va? Flickan från Backafall, bryggen tre bröder. Kryssar ikväll i karibiska sjön. Medan en landvind från kusten i söder stryker som sunnan där hemma kring ön. Luften är kryddad av tusende salvor, men jag ger bort dem varenda sten. Mot att få vandra bland Backafalls malvor, allt medan månen går vakt över vän. Man får det intrycket att ni lever ett mycket lyckligt liv i alla avseenden ni två. Det gör vi. Det gör vi, Hägge. Och du frågade förut alltså vad det beror på det här. Jag tror att det beror väldigt mycket på att vi har ett sånt fantastiskt gott samarbete. Mm. Vi har ett sånt otroligt fint sätt att ställa in oss på varandra på något vis. Mm. Det är klart att det har med kärlek att göra också, men jag tror det har väldigt mycket med vänskap och kamratskap att göra. Därför att man kan inte slita på kärlek, tycker jag i varje fall, till vardags. Utan kärlekens vardagsmat, det är kamratskap och vänskap. Mm. Ja, och jag vet att ni är väldigt, väldigt omhuldade i den tyska pressen. Men jag förmodar också att en och annan veckotidning ringer till och frågar, nu är sjätte barnet på väg nu och sådär, det gör de, va? Ja, då, ja, de frågar ju alltid. Ja, det gör de. Jämt. Men det kan vi... Men det kan vi dementera. Glad att de frågar. För det, men det kan vi alltså dementera åtminstone nu. Så det är ingen idé att veckopressen ringer nu då? Om inte just nu. Nej, nej. Inte just nu. Jo, nu. Lennart, vi har, du är ju gammal fotograf och väldigt fin fotograf. Och vi har tagit hit en riktig, vi är i Göteborg nu, en hasselbladare. Ja. Nu tänkte vi be dig att, jag tänkte be dig att ta en bild av oss två. Ja, det ska jag väl göra. Ja, ja, du vet att jag arbetade i Hasselblads styrelse i ganska många år. Ja. Så att jag kan den här ganska bra. Visa du, för den bilden tänker vi nämligen framkalla och vid utsändningen av det här programmet kopiera som...
avslutningsbilden ska vi ta. Lyckliga ut här nu. Ja, där satt han. Ja, en gång till. Vadå, en gång till, va? Just det, ja. Ja, jag tycker att Sonja ser lyckligare ut än det. Det tycker jag inte. Ja, det är det. Kom igen. Så ja. Han räcker det, va? Räcker det nu? Ja, tack. Ja, ah, och till så han inte märker det. Sådär. Jag hade gärna velat göra ett särskilt program med dig faktiskt. Men det hinner vi ju inte idag. Nej. Kanske får jag göra en annan gång, för jag tycker det är spännande. Nu har vi gjort ett program med din spännande man här, men då har jag dig kvar här till en annan gång. Nu är vår tid ute och jag ska be att få överlämna till blommor. Sonja, tack så hemskt mycket för att du ville vara med i programmet. Tack. Och här är då. Här är precis vad du ville ha, tror jag. Tunnbröd och messmör, messost. Jo, jag tackar jag. Jag tackar jag. Tack, Hadjo. Tack.